jag tycker att den förra akten förtjänar en applåd till. För den var helt fantastisk. Vi ska nu ta er 10 år till. In i framtiden. Nej, inte riktigt. Men 60-talet, helt enkelt. Och vi ber er att luta er tillbaka, för det här kommer att ta en stund. Dreamin' av The Mamas and the Papas. Och nu ska vi köra Let It Be av The Beatles.